Ja, det är bra tycker jag. Vi kan inte jättemånga som är med och kör, men vi som är här, vi är 100% och blir bättre varje dag. Så det är väldigt motiverande och skoj. Det här passet såg grisigt jobbigt ut, i alla fall för mig som gick omkring och tittade och följde. Ja, det var ett riktigt monsterpass faktiskt. Ibland så behöver inte ett pass vara så länge för att det ska vara jobbigt, utan jag tror vi körde samma där, kanske 45 minuter och man är tröttare än vad man är efter många andra pass som kanske är ännu längre än vad detta var idag. Du hade ju en väldigt fin säsong i fjol och du valde att stanna kvar i Rögle. Varför? Nej, jag trivs oerhört bra med Rögle som lag och jag trivs oerhört bra som med Ängelholm som stad. Och sen så tycker jag att när man har varit med och tagit upp ett lag så vill man gärna vara med på resan som komma skall. För det var inget snack från din sida, det här skulle du bara vara med om? Ja, nej, det var inget snack. Jag har en speciell känsla för Rögle och få stanna kvar, eller när man får den möjligheten så vill man självklart vara med på det, så det känns oerhört inspirerande. Du var ju med senast i SHL, Elitserien hette det då. Vad är din känsla nu i truppen jämfört med den säsongen? Nej, men nu är vi kanske ett lite yngre lag och alla är kanske lite mer utvecklingsbara och vill framåt i sina karriärer. Och drivet vi har just nu, trots att vi är väldigt få, är oerhört bra. Och det är någonting vi ska ta med oss in på säsongen. Och sen så har vi även importer som inte är här just nu men som har varit med i laget tidigare. Och det är oerhört bra killar. Förra gången vi var uppe så kanske det var lite utspritt. Det var inte många egna produkter, det var mycket äldre folk och det var kanske lite för dålig lagsammanhållning för att kunna lyckas på isen. Trots att de andra killarna som var då var oerhört snälla så var man kanske på en annan nivå i livet. Var det ett lite för trött lag senast jämfört med nu, menar du? Ja, trött och trött, men jag tror att man var i en ålder där man liksom kan inte kände att man kunde ta sig längre än var man var. Så jag tror att mer att det var en mättnadskänsla, att man var rätt så nöjd med som det var. Och nu finns det ett sug på att bli bättre och bättre för varje dag. Det är någonting man ska införa i en grupp om det inte finns. Men just nu finns det mer än någonsin, så det känns jättebra. Så även om det var ett mer namnkunnigt lag förra gången, så är förutsättningarna bättre den här gången? Ja, men det tycker jag absolut. Vi är ett ungt lag, men samtidigt så är det ett väldigt drivande lag och hårt jobb kommer att slå många, många lag och det är någonting vi kommer att jobba stenhårt efter, att jobba väldigt hårt och då kommer resultaten komma. Vilka möjligheter tror du att ni har att faktiskt etablera er den här gången? Jag tycker vi har alla möjligheter som alla andra lag har. Jag menar, man kan inte bara kolla på budgeten för varje lag, utan det är så mycket mer än så. Och jag tycker vi har en jättebra grund att stå på och sen så är det väl någon till som ska in och förhoppningsvis kommer de komma lika bra in som de nya spelarna har gjort än så länge. Och har man en väldigt bra grupp och stark kärna med högt i tak så tror jag att man kommer nå höga mål. Vad förväntar du dig, eller kanske rent av kräver du av dig själv den här säsongen, Kristoffer? Nej, men att fortsätta utvecklas och framförallt göra andra bättre. Och sen så förväntar jag mig absolut att jag också ska ta ett steg till. Och jag känner mig bättre tränad än jag någonsin gjort och förhoppningsvis kan jag bidra med mer grejer på isen då också.